Tämä tyyllinen tykkii. Nyt tykkii. Kan ta den där uppe. Och då macka. Nej, han vill ha två säng och jävla macka. Alla andra vill också ha, men de får inte just nu. Nu är det Dylans tur. Nu är Dylans tur, det är solen, afton. Han är så gullig idag.